Ger namnet bestämt? Frågade Henning då Elina dukade av. Efter middagen hade Erik och pojkarna gått ut på gården. Flickungen brydde sig varken Adrian eller Edvin mycket om. Ibland kunde de låta henne gripa tag i deras fingrar, men de slank fort ut i rummet och hon började skrika. Hedjeren Erik som stött om henne vid nämne, svarade Elina utan att möta Hennings blick. Hon gick fram till vaggan och lyfte upp lillflickan, höll barnet framför sig och la henne sedan mot bröstet. Henning sa ingenting. Han tittade bara på henne och barnet, på hur Elina gick fram till fönstret och vinkade till Adrian som stod där ute bredvid Edvin och tittade på när Erik lagade den ena sparken. Den hade gått sönder tidigare på dagen, för tredje gången den här vintern. Men he ju goj tröj mani nu, sa Henning som tyckte att 3 månader var alldeles för länge att vänta. Men kort jag inte kolla när lillflicka för alltid. He kom nog strax, sa Elina och satte sig på kökssoffan mitt emot Henning. He lunch ont och tjåt på hon. Henning sträckte fram sitt stora pekfinger mot barnet, lät ansiktet spricka upp av förtjusning då hon grep tag i det med sin lilla näve. Men nu är man allt bra nyfiken, tänkte han, på vad det ska bli den här gången.